Hej och mycket välkomna till julen på Kanal Plus. Håll med om att Det har gått väldigt fort 2008. På sportredaktionen så har vi hunnit med drygt 650 fotbolls- och hockeymatcher. det här året. Året är inte slut ännu. Det är många fina matcher kvar att visa. Och På Kanal Plus filmavdelningen har de inte direkt legat på latsidan heller. Och nu Till jul så har de tagit i lite extra. Hör här bara. Vi kommer att visa Harry Potter och Fenixorden. Den senaste Die Hard-filmen med Bruce Willis, Elizabeth the Golden Age med Kate Blanchett, Hairspray med Michelle Pfeiffer och John Travolta. Och sen kommer den här kvartetten ni vet som håller på med sen Ocean 13 som gäller med Clooney, Damon Pitt och Pacino. Och sist men inte minst så är det tv-premiär för Arn Tempelriddaren. Så finns det en hel del att välja på också. Hockey och fotboll i massor. Inte minst på annan dag jul. Då kör Premier League extra hårt och visar vi inte mindre än sju matcher. Det är inte mycket som slår Premier League just under jul- och nyårshelgerna. Men nu till varför jag egentligen sitter här. Och det beror på att jag har fått det hedervärda uppdraget att vara kanal plus julvärd. Jag tror det är första gången som vi kör med julvärd överhuvudtaget. Och då hör det ju till att man ska tända ett litet ljus och introducera en film. Det har ju en annan Arne skapat en ganska bra tradition med. Och egentligen borde jag väl kanske ha gått en liten kurs när det gäller att tända ljus. hos just Arne Jag i det ganska bra, faktiskt. Över förväntan, om man säger så. Och vi ser att Klockan är på väg mot det magiska klockslaget tre på julafton. För många så innebär ju det att då ska bänka sig och titta på Kalanka. Men här på Kanal Plus så tänker vi istället visa en fantastisk premiärfilm. Den mest påkostade svenska filmen genom tiderna, och ja, kanske den mest på påkostade i nordisk filmhistoria överhuvudtaget. Arn Tempelriddaren visas just nu, just här, för första gången i tv. Jag hoppas att ni får en riktigt trevlig eftermiddag tillsammans med oss på Kanal Plus Och tillsammans med Arn då. Och så ska man ju avsluta så som det ska avslutas just innan man visar den där filmen. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul! Detta program är inte lämpligt för barn under 10 år.